Yippee-ki-yay, Mr. Falcon. Jajamensan, gott folk, hjärtligt välkomna till ännu ett avsnitt av Creative Meltdown Podcast. Avsnitt nummer 150 till ära. Med oss idag är jag, schizofren Nilsson här. Med mig också är då Mr. Avoya, Luleås Pride och Enjoy. Hur är läget? Ja, är det hård och besynnerlig? Så pass. Det är sjukt bra faktiskt. Det brukar ju vara ett helvete, men idag är det mindre åt helvete. Vad om detta? Nej, men jag kollade mig i spegeln och insåg hur jävla cool jag är. Så att fan, nice. Jag fick en epiphany. Du är säker på att du inte bytte namn till epiphany? Det här är ditt coming out party, så att säga. Mm. Ja, jo. Fick ni inte alla mitt interna mail? Nej. Att jag skulle börja kallas för det? Okej. Okay. Ah, fan också. Nåväl. Ja, hur som helst då, The Voice of Reason där som ni hörde i bakgrunden är då Mr. Joakim Granström. Hur är läget? Jo då, det är bra. Jag är lite lätt alkoholpåverkad, så allting är ju lite så här lagomt extra trevligt just nu. What else is new? Ja, men precis. Och dessutom ska vi faktiskt prata om en film som var underhållande att se på. Det händer ju inte så ofta i den här podden, så att nej fan, det här kommer bli bra det. Okej, okay, men kort fråga där innan vi går in på den sista och den sista i ledet här på medlemskaran. Vad är det för drink vi sitter med här i dagsläget? Det är en sån här, rent tequila. Ja, precis. Nej, det är lättare. Det var en sån här Mariestads julebrygg, det var fan det hette. Ah. Som jag såg och varit jävligt sugen på och bara helt plötsligt jag var och handlade på Ica. Ah, och du känner dig påverkad av lätt öl. Vad fan är du? Jag vägde typ 50 kilo, kom igen. Men vad fan? Du är väl kar ändå? Tveksamt. Ja, vi får se om vi kan slutföra det här avsnittet då, med den alkoholpromillen som förmodligen. Och den rösten som ni hörde där, det är ju en man som aldrig, som inte har varit nykter sen, vadå, sen den här filmen vi ska prata om kom ut. På dagen. Det har varit ständigt firande sedan 1997. Ja, exakt. Fy fan. Men som sagt, sist men inte minst, Kent Wikström, hur är läget? Det är bra, jag börjar känna mig lite Gunvald idag så. Då skulle du säga, det är så jävla bra. Det är så jävla bra. Det är mycket bad cop det här avsnittet, med andra ord, eller vadå? Nej, men lite mer grannen i bäck. Lite som Granström, lite mer grannen kanske. Att man har nog tagit någon vinare, så att säga, och okay. Ja. Halvt sjukskriven känner man sig till. Nice. Ständig stödkrage. Det är ju bra liksom för alltså morgondagen, så att du kan ta ledigt efter den här inspelningen som kommer bli massiv då. Ja, exakt. Ja. Jävlar vad det kommer smälla idag. Yes. Ja, men som sagt, och gott folk, ni lyssnar ju då på avsnitt 150 och det här är del 1 då. Och ja, Kent har ju då tjatat tål i huvudet på oss under, jag skulle vilja säga flera års tid här nu, sen vi startade podden, om en specifik film. En svensk film som vi har gjort massa referenser till nu i början av podden här. Och det är då ingen mer eller mindre trumvilver, tack. Bäckspår i mörker ska vi prata om. Äntligen! Otroligt. Förhoppningsvis kan Kent sluta prata om den här filmen också efter att vi har fått det här ur världen också. Men vi får väl se lite vad som händer. Men, är det så det funkar? I så fall kändes det som att vi måste se på, vad fan heter den? Mindhorn igen. Fy fan. Fan. Det där kommer få en primer effekt. Alltså, nu har vi den först i minnet också. Det är ju en mänsklig rättighet att prata om Bäckspår i mörker. Så. Ja. Det känns som att vi behöver skriva om barnkonventionen där lite kanske. Det är ju vad Kent har kallat världens bästa film genom tiderna. Visst är det så? Ja, men så är det. Alla kategorier. Där uppe med Citizen Kane och Gudfadern och allt vad det heter. Citizen Kane framstår ju som Mindhorn i jämförelse. Ja, gud ja. Ett populärt uttryck. Jag har ett trevligt koncept, ska jag säga. Ja. Fylld med husgudar. Ja.
Ja, det här filmen är ju fan proppfull med husgudar så in i satan. Ja, men så det är inte bara Bäcksborg i mörker man ser fram emot. Som du sa, del två, då kliver vi in i Mr. Avoyas psyke. Mm. Det kan också liksom, bli jävligt intressant. Oh, fy fan. Ni som sitter och lyssnar kan ju boka terapeuter redan nu liksom. Detta har vi verkligen spår i mörker, alltså när vi pratar om mitt psyke. Men alltså, nu vill vi fråga Kenta först. Varför ska vi prata om spår i mörker? Vad är det med den här filmen som gör att du nämner den varje avsnitt? Ja, varför inte, ska jag säga. Kasta tillbaka den direkt. Ja, det är ju fan bra fråga. Mickey P. Mickey P. Ja, alltså, Peter H. Ja, alltså, rolllistan i sig är ju motivation nog. Vi kan ju bocka av den direkt innan vi går in på vad som gör den här filmen fantastisk. Peter Haber, Martin Beck, Sune Sascha. Mickey P. Persbrandt spelar Gunvald Larsson. Bästa karaktären som någonsin skapats, vill jag påstå. Ja. Per Morberg, tv-kocken, spelar... Åh, fan vad guld! Jag älskar Sveriges Per Morberg. Sveriges vresigaste tv-kock. Ja, fy fan vad kul han är. Och så har vi Sveriges vassaste skådis, Ingvar Hirdvall, som spelar grannen. Ja, det som jag blev positiv när jag ska dela av filmen, Micke Nyqvist, för fan. Ja, fan, fan vad kul det var. Det hade jag helgen bort, så jävla kul. Tur att någon kunde lyckas från den här filmfranchisen liksom. jag att vi kan ju inte undgå att nämna Björn Granat, snubben som var med i Sällskapsresan 2 Snow Roller och skulle lära frun att åka skidor med fantastiska resultat. Tyngde på dalskidor, men det var även direktör Jönsson, fyra personer. Han är även känd så från Kingsman Golden Circle där han spelar svenska kungen, tror jag att han spelar där. Och jävlar, han med den. Fan, det hade jag glömt bort. Ja, han är även med i Jönssonligan, Svarta Diamanten. Och spelar snut där. Men det är ju självklart Snowroller. Ja, Björn Granat, fantastisk. Hur kan man vara så stöddig när man har förlorat två världskrig? Ja, Liftwaffe. Ja, men det stannar inte där. Som du sa, Mikael Nyqvist, John Wick fame, he killed him with a fucking pencil, eller vad han säger. Ja, alltså det är ju så här, kommer ju bli en klassisk line, alltså. Den kommer ju, det är ju fan, den är ju redan kult, alltså. Kung. Ja. With a fucking pencil. Världens sämsta ryska dialekt. Så kung. Vi har fler skådespelare som vi kan ta senare, men den viktigaste av allt, Gunnar Ernblad. Jo, magisk röstskådespelare som bland annat gör 10 av 10 000 röster i Silver Fang, Ben bland annat. Spelar ju en luffare på ett tåg som blir, spoiler alert, halshuggen. Han är ju känd från massa grejer. Han gör ju Kingpin i Spindelmannen, tecknade serien. Han är med i DuckTales. Han spelar Igor i Greve Duckula. Hur fan man uttalar på svenska. Dr. Claw, kommissarie Gadget. Och har ju typ 14 röster i Asterix filmer och serier. Så det är ett tungt namn. Ja. Imponerande castlist måste man ju säga. Fy fan. Once upon a time in Hollywood kan slänga sig i väggen. Vem var med i den filmen? Alla. Ingen som jag hört av. Nej, någon jävla de leva. Någonting. Jag är inte fan var det Björn Granat i alla fall. Nej, precis. Nej, fan. Och inte var det någon jävla Gunnar Ernblad som dök upp där, inte så. Jag menar, vad fasken är det för någon skräp? Ingen granne med näck, vad heter det, sån där? Nackkrage. Nackkrage, ja, precis. Fan, vad kul. Nej, fan. Nu, vi återgår till Beck och slutar snacka om den skiten som inte har de mästiga skådespelarna. Ja, precis. Ja. Ja, men du ställer frågan, vad är det som gör det filmen så fantastisk? Ja. Och jag skulle påstå att det här är ju svensk filmsvar på Bohemian Rhapsody, Queen-låten. Ja. Den har ju allt. Den blandar ju genrer till höger och vänster och det blir en fantastisk mishmash, en uppvisning i filmskaparkonst. Det sägs ju vara Sveriges första riktiga cyberpunk-film. Alltså på riktigt, eller? Ja, eller? Absolut. Ja. Ja, det kan jag väl ändå köpa. Den har ju vissa så här cyberpunk GC Mosen. Det här var ju film nummer 8 i Peter Haber timelinen.
Och det, det var ju osäkert om det skulle bli något mer efter den här. Men jag menar, det blev ju en supersuccé givetvis. Så det fortsatte ju, gjorde 50 filmer till. Men det, så därför i den här filmen hoppar de ju lite. Och det är därför det är lite så här dystopiskt, lite halv framtidsvision. Med barn som inte klarar av att leva på jordytan. Vi kommer tillbaka till det senare och alla de här grejerna. Det är i princip Sveriges svar på Ghost in the Shell, kan man ju säga. Alltså. Ja, men lite grann. Alltså. Lite Blade Runner. Stup. Lite Blade Runner, ja. Fan. Mickey P är ju en Rick Deckard upp i dagen, så att säga. Jag är betydligt mer bekväm med liknelsen med Blade Runner än Ghost in the Shell, men det kanske bara gör det. Nej, jag skriver under på den faktiskt. Man kan säga trenchcoats och grejer. De har ju typ Mickey P och Harrison Ford är typ samma trenchcoat på båda filmerna. Men vi har ju, förutom cyberpunk-delen, så har vi ju action, vi har drama, vi har love story, vi har slasher-film skulle jag vilja påstå. Ja, absolut. Vi har lite, är det sci-fi kanske, en gnutta sci-fi och lite gammalt hederligt klassiskt mord-mystery. Crime, så det är en jävla blandning. Och en jävligt surmulen Peter Haber. Vilket ju måste ju säga så är helt jävla underbart. Mm. Alltså filmen börjar ju så jävla bra alltså. Ja, man har ju dessutom, man tog sig frihet med karaktärerna också i den här filmen. Jag kan komma tillbaka till lite senare, men jag tänker bara läsa. Jag sitter med DVD-filmen här och på omslaget så står det så här omdömen från recensioner. Den här är värd att nämna. Svenska Dagbladet. Samma stämning som i Blade Runner och Seven. Ja, klockrent. 100%. Spot on. Expressen skriver så här. En av de snyggaste och mest suggestiva svenska thrillers på mycket länge. Det kan jag skriva under på faktiskt. Ja. TV4 Nyhetsmorgon var ju lite mera down to earth. De skriver ju spännande. Bättre än den förra Beck-filmen. Ja, den ja. Det var värt att ta med på omslaget alltså. Ja. Bättre än den förra vilken filmen, var den du Kent som är Beck-expert, vilken var den förra som skjut för den här? Har du koll på det? Jag vill påstå att det var Lockpojken. Vad ska jag säga? det är ju intressant. Det här är intressant info. Nej, absolut inte. The Money Man var det som kom ut för den här. Okej, den ja. Just alltså, de här jävla Lockpojken var den första filmen. De här jävla namnen de lyckas komma på de här filmerna är ju, jag vet inte, de är mer surrealistiska än filmerna i sig ibland faktiskt. Den sjukaste titeln tycker jag är Den japanska shunga-målningen. Ja. Men då är vi nu uppe i säsong 3 som kallas. Det finns inte många så gamla så här. Finns det inte någon som heter typ polis, potatis, mos eller något sådant konstigt också? Ja, men det är de gamla med Gösta Ekman. Ja, exakt. Vad de gjorde 70-talet? Är de så gamla? Ja, typ. Mannen på taket och så vidare. Ja. Precis. Finns det nu inte en film som heter polis, potatis, mos? Jag tror det. Någonting sånt där. Det känns som att det... men det stämmer. Ja, det känns som att det är en edit som någon på typ Existens skulle göra. På poster liksom. Det känns ju som att kommissarie Speck kanske, möjligtvis med en Beck. Lite så. Ja, den är för övrigt sjukt bra, måste jag säga, från 93. Ja. I Mannen på taket så är det Ingvar Hirdwall som är grannen som är mannen på taket dessutom. Ja, jävlar. Är det därför han hade liksom skadekåpan runt halsen i fortsättningen, eller? Förmodligen, han ramlade väl ner, bröt nacken och var tvungen att gå i förtidspension och sen dess har han bara stått ut med att vara Martin Becks granne för att få in en pik här och där för att han inte gjorde någonting åt honom. Ja, men då, om man ska se det, så de filmer, jag älskar de filmerna där Gunvald Larsson spelas av Rolf Lassgård. Och så har du Kjelle Bergqvist som ännu en hårdkokt kollega här, de med Gösta Ekman. Och de är ju fantastiska. De är kanske de mest välgjorda. När det är Peter Haber är de mest underhållande, dock de tidigare i alla fall. De är ju riktigt nice också. Men är det någon som är Beck-fan eller? Nej, inte direkt. Jag brukade vara förr i tiden, men jag har inte sett alltså någon av de nya, men jag brukade typ, jag har typ sett alla Beck-filmer fram till mitten på 2000, så här 2005 kanske något. Jag har ju sett, då pratar jag bara Peter Haber och Mickey P. Jag har ju sett så förr i tiden var jag faktiskt det, måste jag påstå. Men sen tyckte jag det blev jävligt mycket sämre och sämre
ju längre tiden gick. Ja, men jag skulle säga att jag är ungefär där i samma, vad heter det, samma fotspår som Avoya där. Alltså, första tidiga filmerna, eller första serien, vad man vill kalla det, de tyckte jag var riktigt, riktigt bra, eller åtminstone vad jag kommer ihåg att jag tyckte om då. Det var oerhört länge sedan jag sett någon av filmerna. Men sen, som vad jag säger, så ju fler filmer som kom, desto dels blev de mer och mer bara mer av samma. Men sen kändes det som att de blev billigare och enklare, och allt eftersom så tappade de ju skådisar, så att de här karaktärerna som man hade fäst sig vid och tyckte om, de byttes ut mot andra som var mindre intressanta och så vidare. Och till slut så var det som att det blev bara random engelsk eller brittisk deckarserie som kunde visas klockan 8 på kvällen ungefär, random vardagsnatt. Ja, exakt. Man kan säga att Beck är uppbyggt så att det är oftast två filmer som går på bio, resten sänds på tv direkt. Eller DVD, ja, det, i alla fall. Ja, precis. För att den första gick på tv, de här första lockpojkarna till exempel, och sen sände man sex stycken andra filmer som gick, jag tror att det var TV4 som visade de här dygnet runt typ. Och sen avslutar man med en bio då, Spår i mörker. Så man har ju som två filmer att lägga krutet på, så därför tror jag att det känns, vissa känns ju mer som tv än andra så att säga. Det är inte alla som har samma budget och sådär, kan jag tänka mig, just av den anledningen. Ja, nej, men så är det ju förmodligen. Alltså det är ju samma sak med väldigt många amerikanska tv-serier, som de sparar ju liksom större delen av budgeten för de vissa specifika avsnitt som ska vara liksom event, som man säger så, för att få in fler tittare, och sen som där i mitten så är det inte så som påkostat och så intressant. Men det är väl samma sak här, de filmerna som ska visas på bio och liksom försöka locka in publiken till serien, det är ju liksom de som fick mest budget och mest, vad ska man säga, bäst handhavande eller hanterande från både skådespelare, regissörer och så vidare. Och sen de som var där i mitten som bara visades på tv, de var inte lika påkostade eller välgjorda och sådär. Men det har ju uppenbarligen hållit väldigt, väldigt länge i alla fall, det konceptet. Så att jag menar, man ska väl inte klaga allt för mycket. Och de har väl inte blivit katastrofalt dåliga, även om de kanske inte är så överdrivet intressanta alla gånger. Ja, de dog ju med Mickey P när han lämnade, men det är ju en senare diskussion. Ja, vad var det som hände då? Då var det Game of Thrones-snubben, norrmannen, som tog över, va? Hivju. Ja, han Hivju, ja. Mm, exakt. Värlös. Inte Game of Thrones, men kanske i Beck. Ja, han fyllde ju inte ut skorna, man säger så. FIFA. Nej. Det är väl vissa som gillar dem också på ett helt annat sätt. Men för oss som har vuxit upp med Gunvald-karaktären så är det ju ett jävla nedköp. Ja, ja. Men det är som vi som vuxit upp även med så här linjär tv, alltså det gick inte att gå på nätet och välja, ja men okej, nu ska jag se den här filmen och så vidare, utan man har ju som fått bäck i modersmjölken på något sätt, alltså man har ju tvingats på den, det fanns ju inte så mycket utbud förr, de här rullade som fan, så det är lite som så här Kalanka på julafton eller ja men fattar du vad jag menar, alltså alla såg ju de här verkligen, fick ju sånt jävla genomslag som visar sig så sjukt många år, så att det är som bara tradition att säga dem. Det är ju mer att det har inte varit så här Kalanka för julafton, de har gjort så här Kalanka för julafton 365 dagar om året på vilken valfri svensk kanal du vill se den på egentligen, alltså ettan, tvåan, fyran. Fyra. De har ju varit fucking överallt, de har varit på ettan också för den delen, så det Ja, men det är väl lite grann det som är grejen också. Alltså, alla såg dem därför att vi hade inte utbudet som vi har idag. Nu har vi, dels har vi en miljard olika tv-kanaler, men vi har ju även internet och alltså alla streamingtjänster och sånt. Precis, så att tidigare så var det ju liksom, de flesta hade 1-2-3 och hade du tur, eller 1-2-4 och hade du tur så hade du väl kabel-tv eller satellit och sånt där. Då fick du till typ 10 kanaler till som visar bara skräp ungefär. Jo, precis. Jag förstår ju varför det här ändå har varit något form av, vad ska man kalla det egentligen? Det har varit något form av avbrott i tillvaron för svensken när det väl begav sig. Att det har ändå funnits någonting med form av kreativitet kring de här filmerna. Men i och med att det har blivit alltså mer pådrag på det och folk faktiskt kollar på det, så har det blivit mer en liten enkel money grab, om jag fattar helt rätt från den här beskrivningen. Mm.
Man of Gravity. Men det finns väl, det är väl Sällskapsresan-filmerna och de här filmerna som har flest tittare i Sverige. Det är ju svårt att säga eftersom att de går på tv liksom. Ja, okej. Ja, jag vill göra en liten inflikning där också. Hur många filmer har de gjort på det här nu också? Det är ganska intressant att veta det med tanke på att det fuckar upp statistiken en hel del också kanske. Snabb räkning här. Du har ju över 30 i alla fall. Kanske, ja, du kanske är närmare 40. och Sällskapsresan har typ 4 filmer. Det släpps ju eftersom liksom. Jo, men det är en del. Ja, absolut. Ja, men det fanns ju en anledning. Alltså, Mickey P var ju less på att spela in de här filmerna, men de var ju så jävla populära och var ju de enda filmer som drog in, svenska filmer som drog in cash, så han hade ju som inget val annat än att spela den här magiska rollen som Gumball innan han till slut gav upp efter att fått cashen från sina 10 sekunder i Hobbit-trilogin eller vad fan. Mm. Det var väl ungefär då. Han är, det har gått han lite i huvudet så att säga. Snarare insåg han att han tjänade mer på att spela in de 10 sekunderna i Hobbit-filmen än han gjorde på typ alla Gunvald Larsson-rollerna som han har gjort i alla filmerna hittills. Ja, men det var ju förmodligen. Vad fan håller Mickey P på med nu liksom? Är det liksom han bara vältrar sig i lyxen från de 10 sekunderna eller gör något nytt snart eller vad händer? Han har ju något program på typ TV4 nu när han typ typ hajkar, ett hiking-program typ. Ja, men på riktigt, han är ju typ, alltså han gör ju massa tv-serier och grejer och filmer här och där, men han är typ the hardest working man in, inte Hollywood, vad heter det svenska motsvarigheten, Dramaten. Han är ju ett super teater, föreställningar hela jävla tiden och sådana grejer liksom. Mm. Ja, han gör ju mycket såhär teater och sånt där. Han har ju någon såhär ganska populär Inbillade sjuke tror jag han heter, någon sån här, som han håller på med just nu, som har fått jävligt bra betyg och så vidare. Som Kent säger, han gör jävligt mycket teater och sånt där skit. Så han har fallit tillbaka till svenska publiken med andra ord? Alltså han gör ju allting, det är det som är grejen. Ja. Jo, men både och. Han är ju i Hollywood titt som tätt. Fan. Han var med i den här Girl in the Spider's Web, det är inte så nyligen. Inte så aha, länge sedan. Aha, det visste jag fan inte. Ja. Hade ju en roll där. Hobbit-filmerna och så vidare. Han har ju mindre roller. King Arthur-grejen där. Ja, just det. Ja, så han, han är ständigt aktuell. Flitig man. Flitig kar. Ja, fan, det är ju min av OS husgud. Fan. Ja. Fan, vi gjorde ju, det är kuriosa, men vi gjorde ju, när vi studerade ihop på journalistik, så gjorde vi ju grävjobb på Mickey P. Vi har väl diskuterat det i ett av de tidigare jubileumsavsnitten när ni drog upp hans betyg och vad nu var. Ja, just det, ja. Exakt. Ja, cirklar sluts. Vi har, visst det var ju, jag tog ut allt från hans typ mellanstadie, högstadiebetyg till brottsregister, till vad han har för fordon registrerade och you name it. Jävligt duktig skola var han ju. Skosräck. Det var lite stalkervarning. Det var ju rätt sjukt. Nej, men han är ju jävligt, han hade ju jävligt bra betyg. Han är typ, fy fan. Han är väldigt bra på att krascha bilar också tydligen. Ja, det också. Ja. Han har väl råd med de där 10 sekunder från Hobbit Mannis som dräller i huset hans. Han har ju en edge som få svenskar har alltså. Mm. Det ska man faktiskt ge. Han har pondus på ett sätt som inte så många har. Även om jag måste säga att jag varit förvånad över hur intensiv Peter Haber var i vissa delar av den här filmen faktiskt. Han hade energi här liksom. Det var ju 97 för fan. Det är inte så här 2019 nu. Nej, det är sant. Det var på den tiden då han dels gave a shit men också kunde använda sina ben. Exakt. Det var ju för fan på, vad heter det, Sunes sommartiden när han var, när Peter Haber var hetare än hetast, så att säga. Ja, men det är det som är så jävla imponerande. Han var ju så jävla förknippad med Stunes farsa från de här komedifilmer. Och så var det så här, fan, kan man ta honom på allvar? Men han är ju så pass bra skådespelare så att man köper honom. Man glömmer bort det där Sune-stämpeln. Det är fan inte många som skulle klara av det, tror jag. Och nu är han typecastad som Martin Beck istället, så... typecasten. Han gör ingen av den backtrue. Han har gjort närmare 40 filmer som den rollen, då får man säga att han har typecastat sig själv, skulle jag påstå. Ja, faktiskt.
Ja, men det är inte så att han spelar kriminalkommissarie i 48 andra franchise direkt, om man säger så. Men jag fattar vad du menar. Han har ju blivit Martin Beck, så jo, är det. Precis. Det var liksom lite där jag syftade på också. Och den utförs med någon form av skarpt instrument, eventuellt ett och samma. Precisionen i snitten, appliceringen liknar varann. Offren har naturligtvis avlidit omedelbart och du, Martin, har utsetts till operativ chef och... Varför det? Varför? Har du något emot det, eller? Ja. Vad är det nu, då? Inte motiverad. Och vem ska vi ta då? Martin Beck ska leda utredningen, och det är en order. Är det klart? Ja. Ja, till den magiska filmen, då. Ja, det har mycket att gå igenom. Ja. Handlingen i korthet. Vi har ju Martin Beck och hans kollega och love interest, Lena Klingström, är på väg till fjällen på semester, men mot sin vilja blir de inkopplade i ett fall där bestialiska mord begås slumpvis utvalda passagerare i Stockholms tunnelbanor. Och det är stort medietryck och så vidare att få det här löst, men vad de än gör så fortsätter bara de här morden. Och det är det filmen handlar om, ska försöka lösa mysteriet med vem som utför de här bestialiska morden. Martin Beck, han blir tagen från sin semester också, han blir jävligt förbannad över det. Alltså i något helvete, så sur han blir. Här är ju ett karaktärsdrag, i alla andra filmer har ju prioriterat jobbet före familjen och så vidare. Hans fru har lämnat honom, hans dotter hatar honom typ att han aldrig är där och... Så fort de träffas är det jobbet. Och här är det ju tvärtom. Här är det han som ska på semester. Det tycker jag är en liten kul twist ändå. Men det går inte hand i hand med hans karaktär i de övriga 39 filmerna. Ja, men det är så underbart att han blir så jäkla störd och upprörd över det. Jag älskar när han har kommit tillbaka och de har det här första mötet med gruppen. Han kliar sig i ögat med långfingret, vänt mot Gunvald Larsson, och så var den som ringde tillbaka. Det var liksom det första stora gapskrattet som jag fick i den här filmen. Han är som en tjurig skolunge i hela, alltså i stora delar av den här filmen. Ja, men det är så underbart. Det är ju så underbart. Ja. En bra faktiskt skådespeleri från BTAB. Jag blev positivt överraskad faktiskt. Jag är överraskad, inte motiverad. Ja, oöverraskad, men det var bättre än vad jag kommer ihåg om att han var i alla fall. Ja, men jag kan tänka mig också, just för grund att de inte visste om det skulle bli fler filmer, att ska det bli så att han hänger upp trenchcoaten på hyllan, eller kommer han fortsätta läsa mord i 40 år till? Och vi vet att det blev ju 40 år till. 40 år till. Fy fan. Jag menar, han är typ I'm too old for this shit redan här, och det här var 97, och senaste Beck-filmen kommer ut i fjol, så. Ja, alltså han måste ha varit ändå i 40-årsåldern redan där, va? Visst, måste han ha varit något sånt. Han är 66 år gammal idag i alla fall. Ja, och det här är 20 år sedan. Ja, då har du nog ganska rätt där. Ja, fy fan. Ja. Då ser han ju faktiskt sjukt gammal ut för sin ålder, alltså. Ja, och något jävligt. Han är som att han föddes tunnhårig. Ja, men alltså, han har ju lite grann av det där. Han har ett gubbansikte, om man säger så. Alltså det, jag har jävligt svårt att se med Peter Haber som tonåring, om man säger så. Ja, jag tycker Micke P är ju tvärtom. Han ser, tycker jag, alltid ser ung ut. Han ser jävligt bra ut för sin ålder. Han är ju jävligt mycket babyface i den här filmen också, måste jag säga faktiskt. Ja, något jävligt. Han ser så jävla slim ut också, tycker jag, jämfört med vad man säger om nu. Alltså. Och då är han inte tjock, men han ser bara så jävla liten ut på sig. Ja, ja, det ser ut som en pojkidol typ. Som att han skulle vara med i One Direction. Typ om Justin Bieber hade varit badass, så att säga. Badass Justin Bieber. Fan, mycket pekande om de gör en sån här biopic om Justin Bieber. Kan han spela någon sån här äldre Justin Bieber? Perfekt. Shut up and take my money. Ja, fy fan. Ja, men innan vi går in på handlingen tänkte jag bara säga lite kuriosa. Filmen släpptes ju i sista oktober 97. Februari 98 var den ute på video. Det tog inte många månader alltså innan den kom ut där. Den är fan nyss fyllt år, den här filmen. Bara för några dagar sedan. Han hade den 22 födelsedag. Ja. Det är ju stort. Stort grattis. Stort grattis. Stort grattis.
Men ska vi innan vi går in i själva handlingen sådär, vad säger ni, Kalle? Var du imponerad? Eller hade du sett den tidigare förresten? Nej, jag har inte sett den här innan faktiskt. Jag har ju varit kär som jag sa innan, jag är inte så här jättestort fan av det. Det har varit mer som att det har existerat i periferin innan. Morsan och farsan är ju väldigt frälsta i de här filmerna, så man har ju fått det på sidan av och sen har man skitit i det, om du förstår vad jag menar. Men alltså öppningen på den här filmen, och vi pratar mycket hantverk i den här podden. Jag tycker att hantverket är fruktansvärt stilrent i början, alltså öppningsscenen i regnet där det tog mig lite på sängen där faktiskt. Jag var lite inte riktigt förberedd på den, så jag satte mig faktiskt och fokuserade mig gravt på resten av filmen efter det faktiskt. Så positivt överraskad skulle jag vilja säga faktiskt. Ja, man märker i många av de filmerna, i Kjell Sundvall som är regissör, han är ganska straightforward, men här var det en dansk, Mårten Arnfred, som bland annat gjorde tv-serien Riket med Lars von Trier. Ja, Det är mycket så här, alltså han har lite Dutch angles, han har first person filmning och ja, men den är jävligt, jag håller med, den är inte filmad som en bara standard formulär 1A-film, utan den är ju faktiskt något mer än så. Jag tycker man märker att det är inte en svensk, för jag tycker danskar, de är jävligt bra på att det finns mycket bra dansk film tycker jag, och jag tycker det märks att man har tagit in och, för svenskar, de gör film på ett jävligt speciellt sätt, som du säger, jävligt straightforward. Det är typ samma scen i varenda svensk film liksom. Det, jag tror också lite där just Beck-filmer, att man vet exakt vad folket vill ha och varför ska vi inte ge dem det, alltså lite av den grejen också. Jo, fast alltså, jag kan tycka att det de gör i den här filmen är att spela mycket på gimmicken kring datateknik och liknande och sånt också. Och mycket night vision goggles. Och bara i introscenen när de kommer upp med, vad fan heter det? Titeln på filmen, så spelar de ju vidare på det och sätter in det i loggan. Vilket jag tycker är väldigt sägande för filmen i sig. Att de spelar väldigt mycket på gimmicks i den här filmen. Speciellt med filmningen, vilket faktiskt är fruktansvärt upplyftande att se en svensk film faktiskt. Man älskar ju också öppningsscenen där i regnet i en gångtunnel med en unge som med ett leksaksvärd, och ljudeffekterna är fantastiska. Det är som en sån här ninjafilm och så lite så här Star Wars-aktigt när han riktar det här svärdet mot en snubbe där. Det låter som att det liksom tänds, lightsabern tänds ungefär. Jannis är väl ungen, heter han ju kung. Fan, gud. Det var typ jag när jag var 10 bara gick omkring med träsvärd och viftade. Du var inte lika bäddig som Jens. Jag Jens var bundisen. Hard dansen faktiskt. Han har den skinnjackan som är 10 storlekar för stor och så ett träsvärd. Ja, exakt. Ja, vi fan vad kul. Ja, vad säger du då, Mr. Oja? Det är väl ett mästerverk eller? Alltså jag gillar ju, det här är förmodligen den Bergfilm jag har sett flest gånger, tror jag. För jag får med att jag såg den några gånger när jag var yngre faktiskt. Och det var just på grund av, alltså det har ju så här lite tv-spels-connection som vi kommer att prata om sen. Men det var ju mycket det, och den var lite mörk och lite nästan, som du sa, slasher-aktig. Och sådär lite coolt med lite cyberpunk och så. Så det är nog fan den Bergfilm jag har sett flest gånger. Och förmodligen är det den bästa Bergfilmen, tror jag i alla fall. Ja, en av dem definitivt. När man pratar Beck så är typ den här den enda jag kommer ihåg rent specifikt, som jag kan nämna specifika grejer från faktiskt. Så ja, jag tycker det är alltså, typ jag den tycker, som jag, inte jag tycker, smälter ihop med Emilia, nej, typ. Nej, jag tycker förvånansvärt bra faktiskt, även om en del scener tycker jag var lite så cringe-aktiga, men för att vara svensk kriminalfilm så står den ut från mängden i alla fall på ett bra sätt. Då är nyfiken på Granström. Ja, alltså jag som på senare tid alltid har varit en negativt inställd till filmerna som vi ser tillsammans, måste ju erkänna att jag var faktiskt positivt överraskad av den här filmen. Jag har ju som sagt varit, vad ska man säga, jag ska inte gå så långt som att kalla mig ett fan av Beck, för jag har inte sett dem så mycket, men jag har sett dem där tidigare säsongerna och kan väl inte påstå, jag kommer ihåg så det är överdrivet mycket av dem, men jag gick ju in i den här filmen med inställningen att ja, det kommer att vara en så här lagomt
underhållande random detektivfilm. Men jag måste säga att jag varit faktiskt imponerad. Det är som ni säger, alltså, den är oväntat snyggt filmat. Men dessutom så har den ju faktiskt riktigt bra skådespelarprestationer. Och den är både, som du säger, jag tycker väl att det är lite extremt att jämföra den med Bohemian Rhapsody. Men den blandar faktiskt väldigt friskt från olika genrer och gör det över förväntan, måste jag säga. Jag tycker definitivt att den håller större delen av filmen. Den tappar mot slutet, om man säger själva upplösningen av mysteriet. Det blir lite väl mycket 80-talet, PMRC försöker sätta stickers på musikskivor och säger att det kommer att bli samhällsförfall. Det blir väl kanske lite väl mycket sånt mot slutet av filmen, men fram till dess tycker jag faktiskt att den var riktigt, riktigt välgjord och riktigt underhållande. Mm. Hade du sett den här tidigare, Gransum? Jag har sett den för oerhört länge sedan. Alltså som sagt, jag har sett de här tidiga säsongerna av Beck, men jag kan inte påstå att jag tror att jag har sett någon av dem fler än en gång. Så förmodligen är det så att jag såg den här när den släpptes på VHS way back in the day, och sen har jag aldrig sett den igen. Ska vi säga, vi kommer givetvis spoila skiten i filmen, och för den som är intresserad så, den finns ju på, faktiskt på C-more kan man säga den där. De har typ alla Beck-filmer. Och har du inte signa upp där tidigare så får du 2 veckor gratis, kan jag tipsa om. Det tog jag nytta av när jag såg den här filmen. Fan, det kommer vara 1000 Beck-marathons helt plötsligt. Ja, Simon kommer säga på sista att det var fan, har många laddat i spår i mörker händer? För. Fan, ring Peter, vi måste göra 10 till. Ja, precis. Och vi måste göra spår i mörker. Ja, vi måste göra spår i mörker 2, spår i mörker 3, 4, 5. Jag har sagt, alla bara sitter och vevar spår i mörker om och om igen. Lockpojken 7. Ja, där är ju faktiskt Lockpojken 8. Vi kommer förändra backfrancisen med avsnittet. Det känns som sanna att, mina ord. Utifrån Jockes prediering där, så kan vi ju nästan konstatera att vi borde ju bli sponsrade av C-more. Jag skiter igen, i pengar sponsring, jag vill bara ha en ny backfilm. Ge oss med en spår i mörker 2 så är jag nöjd. Alltså vi kan ju sträcka oss till att vi får en cameo i spår i mörker 3 i alla fall. Det vore ju toppen. Ja. Ja, jag vill spela mördaren i nästa spår i mörker. Jag vill bli mördad av grannen. För att så kommer det så här sista, allra sista Beck-filmen, och så får man reda på att, vet du, grannen ligger bakom alla mord i alla Beck-filmer. Han är så mastermind. Hade inte varit ultimata twisten. Jigså fast i Beck-universumet. Ja, exakt. Ja, det är de där jävla groggarna som gör att en synaps släpper i huvudet på när man bara blir skogstånd. Ja, vill du spela ett spel eller vad? Vad fan? Jag tänkte, Jigsaw, do you want to play a game? Han vill spela, jag tänkte på dialekten där i och för sig. Ja, det är mest söderbönor liksom, mer än... jag försökte starta någon slags... Jag vet inte vad jag försökte på. Jag improviserade, sue me. Du kör rollflaskor i jägarna, var det typ du kör. Vill du spela ett spel? Visa här! Man vill ha, om det visar sig att han är någon sån här vigilante crime fighter och tar på sig en mask och spöar bad guys på kvällarna, det hade varit fantastiskt. Ja, exakt. Slår ner folk med sig smirin och flaskor och skit. För kung. The liquor man. Ja, precis. Liquor man, det låter som parodi på wicker man. Stödkragen, det fälls bara upp som en kupa så här i hans huvud och så hans identitet. Skydden. Det blir som en skyddshjälm liksom. Nej, men tillbaka det här, alltså, vi har ju en genre till som jag inte ens nämnde. Datahacker-genren. Ja. Kanske inte. Jag vet inte, för mig så ligger det nära science fiction. Men det är ja. Ja, du tänker på Keanu Reeves filmen med cybermunkarna och den kopplingen kanske. Ja, men jag tänker väldigt mycket, alltså science fiction har ju väldigt mycket med datorer och teknologi att göra. Det känns som att hacking-biten är ju som en ganska, det ligger väldigt nära det i alla fall. Så för mig så ligger det under science fiction, skulle jag säga. Okej, okay. Alla filmer med datorer är science fiction, då kör vi. Absolut. För att det är någon som hackar datasystemen eller säkerhetssystemen och släcker ner perrongen på...
i tunnelbanesystemet i Stockholm på utvalda platser, och det är faktiskt ganska skrämmande tanken då, så fan om man hade varit där, det skulle bli kolmörk, för det här var ju innan mobiltelefonerna och ficklampetiden, inte för att det nu kanske skulle hjälpa så jävla mycket, men om du skulle ha kolmörk nere där i underjorden, då skulle det vara ganska spooky, eller vad säger du? Ja, ja, ja. Det är väl en kolsvart perrong mitt i natten liksom. Det är fan ganska creepy. Alltså jag vet ju inte vad ni tänker, men jag tänker att nu har jag min öppning att göra vad fan jag vill, så att... Du behöver... Helikoptern. Jag säger det som heter, nu kan jag gå och olla hela perrongen. Ja, fan, när de tänder upp så... hela tiden bara utifrån. Ja. När de tänder upp igen, då står Grön som helt naken, bara, okay. Gnider sig mot en stolpe. Nej, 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 jag försöker inte komma, jag kollar bara på hålla den. Nej, alltså, jag känner att du gör ju ingen bortförklaring, du liksom bara stirrar folk i ansiktet och gör saker du skulle fortsätta göra, långsammare bara. Sant, oh, sant. Fan. Det är för mig erotiskt. Ja, det är bara, this is not where I park my car. Och så går sakta tillbaka mot hagen med kläder liksom och tar på sig dem och går. Så han gnider sig upp mot någon jävla hobo och så bara, oops, this is not where I park my car. Oh, fan. Det här har mycket med spår och mörker och bäck att göra. Det här var ju så skräckinjagare, så att SL sa ju först nej till att de fick inte filma nere i tunnelbanan, för att de var rädda för att folk skulle bli så jävla rädda för att ta tunnelbanan, att det skulle gå och släcka ner, att någon mördare skulle komma och döda dem, att de skulle börja ta bussen eller taxi istället. Så de började till och med scouta så här platser ute i Europa, vart fan kan vi spela in de här med tunnelbanor, eller måste vi skita i filmen helt? Men till slut så övertalar de då att, för det var någonting, det visade sig att man kan inte rent tekniskt släcka ner hela en hel perrong på det sättet som man gör i filmen, utan det är någonting som gör att det inte går. Frågar man inte hur. Så då kör de. Men det är ganska intressant att de vill stoppa ett jävla Beck-film, skulle sätta skräck i hela jävla alla stöckhölmar. Det hade ju varit... Alltså det där är fan någon vaga minne av nu när du säger det där. Det där kommer jag fan ihåg, tror jag. Fast alltså, det där är ju inte, alltså, jag kan ju förstå varför det blir ramaskri egentligen, med tanke på att det skulle ju potentiellt kunna hända. Det är ju det som är lite själva tjusningen med den här filmen, att det ligger ändå lite grundat i verkligheten. Sen absolut att det blir på den extremen att det är väldigt så här asociala människor som är kopplat till det. Det är ju en helt annan sak att de tas till den extremen, det är lite speciellt. Men alltså... Det är ju inte riktigt, alltså möjligheten finns ju, är det väl komma fram till det här. Så det, jag förstår varför det blir ramaskri hos SL där faktiskt. Ja, det är ju ingen långsiktig tanke egentligen, om det ska bli strömavbrott eller alltså vad fan som helst. Det är inte... Och så kommer det någon jävel som har armé-grade, liksom night vision goggles och skär halsen av folk bara på perrongen. Ja, det är det, och vi får ju säga att de har så här mörkare glasögon, militär-style. Och sen använder de en fucking machete till att halshugga en kvinna på perrongen. Ja. De ser ut som Splinter Cell i princip, ja, allihopa. Ja, Sam Fisher. Mm. Ja, den här filmen är före sin tid på många sätt. Alltså. Ja. Jag gillar att de säger svärd, men det är ju inte svärd de har. Alltså, det är ju, som du säger, det är ju machete. Men alla bara, de dödar folk med svärd. Men det där är fan inte svärd. Vad fan snackar de om? Ja, men Micke P säger ju machete senare i filmen i alla fall. Ja, men är det inte den här... Han är smart i alla fall. Ja, men är det inte för att de använder svärd i spelet, så att säga, och det ska väl vara typ likna det i verkligheten. Och närmast de kommer, det är väl machetes, för det är inte så många som har svärd i verkligheten. Ja, precis. Men efter det hemska mordet, och jag måste säga, det är ju filmat på ganska, det är ju så här en från mörk i glasögon, lite som Predator-aktigt, eller vad man ska kalla det, first person, med, och så andas snubben tungt och smyger sig på den här kvinnan. Det är lite coolt ändå, tycker jag. Man fick ju definitivt lite vibbar från När lammen tystnar där. Är det kanske bara... Ja, faktiskt. Mm. Ja, just det, slutscenen När lammen tystnar. Ja, exakt. Men då klipper vi till Martin Beck då, och han packar för semestern. Det tycker jag också är rätt skönt.
Han hör om det här mordet i tunnelbanan på radion och så tänker han, fan också, nu kanske jag måste jobba. Så han ringer till sitt love interest och säger, ja men vi ses imorgon. Och så drar han ur telejacket så att de inte kan ringa honom. Jag tycker om bättre om scenen efteråt liksom, när hon bara, ja men har du hört om det här mordet som hänt? Bara, ja ja, in i bilen med den där kärringen liksom, vad fan det är, man packar och åker därifrån liksom. Det var tydligen ett mord i tunnelbanan i natt. Jaha, hur gör man med det? Ah. Så, det var tydligen en kvinna som blev halshuggen. Fantastiskt. Är det inte ganska ovanligt att bli halshuggen? Jo. Har du bilkarta? Ja. Kör vi. Han är så jävla, vad heter det, inställd på sin semester alltså. Men jag kan ju fan inte klandra honom alltså. Nej, så jävla bra. Jag hade ju varit exakt samma likadan som han. Men innan dess tycker jag också, när Micke Nyqvist och Persbrandt, när de bara, ja men fan ska vi ringa Martin Beck? Ja, man ska ju på semester, hur fan ska vi göra? Ja men ring honom då. Men innan det har ju Persbrandt några jävla lines som är så jävla bra. Var hon rånad? Nej. Var väl någon påtänd pundare som dök upp? Med machete? Förra veckan sög de en på plattan som hade en trädgårdssax under jackan. Inte fan skulle han klippa häcken med. Han svarar inte. Ligger väl på hålet. Med kriminalinspektör Lena Klingström. Stör du dig? Nej. Stör mig. Det är så mycket one-liners i den här filmen. Alltså. Det är fan sjukt alltså. Ja, man inser ju mycket P storhet, eller vad säger ni? Alltså, han är så jävla comedic timing också. Ja. Jo, fast mycket ligger i klippningen också. Så jag vet inte. Ja, jag tycker fan mycket P. Den kunglig scen, fast jag vet, när han bara sitter och käkar med en jävla macka och så kommer Per Moberg, kan du gå ut? Och så börjar så sitta han helt tyst bara. Och fortsätter sig käka bara. Och så typ nickar han på gång och går bara ut utan att säga någonting. Ja, kungligt. Men innan vi får veta vilka som utför de här hemska morden, så är ju bevisen pekar mot en annan kille som klipps, som vi klipper till då och då. Samma snubbe som var med i första scenen här under gångbron. En, vad fan kallar man det? Säger man lokförare när det är tunnelbanetåg? Jag vet inte. Tunnelbaneförare. Ja. Går ju liksom. Ja. Chaufför kanske. Chaufför. Ja. Något åt det hållet. Det känns inte som att det är det mest relevanta. Han kör tunnelbanan. Det här måste vi reda ut. Tunnelbanepilot. Ja, precis. Stopp och jobba. Fan. Ja, men han är hemma och bråkar med en tjej i sin lägenhet, en tjej med massa ärr i ansiktet. Och då är ju vinklat som ett svartsjuke drama, typ, vem har du varit med och vart har du varit? Och den där grejen. Men det visar sig sen i filmen att det är något helt annat han frågar om. Alltså det som jag känner just, och det är egentligen när det är någonting som gäller båda de här karaktärerna, det är ju hur... När shit goes down och allting, så pratar de hela tiden om att Erik eller vad fan han heter, han försöker skydda henne och han bryr sig så extremt mycket om henne. Men det enda vi har fått se är när de här två karaktärerna bråkar och sen sticker de ifrån varandra. Och så liksom, man får ju ingen sån där, man får inte så mycket sympati för karaktären eller deras situation. För de är i misär redan från början och de verkar liksom bara skrika och bråka och hata varandra ungefär. Och sen ska man köpa att nej, de betyder extremt mycket för varandra för de har en backstory ungefär. Och det är väl kanske lite grann därför jag inte tycker att karaktären i sig är så överdrivet intressant eller djupt direkt. Men jag kan inte tycka att jag... Alltså det är inget fel med skådespeleriet tycker jag. Jag tycker inte att det är en dålig prestation eller någonting sånt, men det känns som att karaktären är inte riktigt så välskriven som den kanske borde ha varit. Ja, det meningen med karaktären är väl att de ska vara jävligt irriterande också, kan jag tänka mig, och det är därför jag inte riktigt, det är bara, ja, fan kan vi snabbspola förbi det här tjafset liksom. Även om det är inte dåligt skådespeleri som du säger, så är det fan jobbigt att kolla på. Men vi kör ju, polisen ska givetvis ner i tunnlar och undersöka, lösa det här brottet. Och Micke P tar ju med någon gubbe där som, ja, han visar tunnlarna typ och visar att det finns miljoner ingångar och det är typ omöjligt att hitta någon där nere. Och så hoppar vi till, efter det så händer ju ett till mord. Men då är det tåget och då är det den här Erik, vi sätter karaktären så. Jag tror det.
hans tåg stannar helt plötsligt och det släcks ner i vagnen. Och då får vi ännu en sån här horror-grej då när han ska gå längre bak i vagnen och berätta för dem som åker att ja, men ta det lugnt, det är bara tillfälligt stopp och så vidare. Och då får vi några klassiska jump scares och grejer. Jag tyckte om den. Jag tyckte om just det här att de går från en stil eller en genre till en annan och det faktiskt fungerar, tycker jag. Att jag måste säga att jag tyckte om det. Det kändes... Det var välgjort och det kändes ändå... Jag måste säga passande, tycker jag. Jag tyckte om den här biten faktiskt. Jag skulle säga att det här är faktiskt den biten med den här karaktären som jag tyckte mest om. Mm. Jag tycker han är bra, skådisen. Nu vet jag inte vad han heter, men... Jag tycker faktiskt han är förvånansvärt bra. Och den här scenen var ju... Det var lite sådär skräckfilms... Stuk på den. Vilket jag gillade också faktiskt. Fungerade som Granse säger förvånansvärt väl faktiskt. Mm. Ja, han heter Carlo Schmidt. Ingen jag har hört om tidigare. Nej, han ja. Spansk-tysk eller vad? Den mest förväntade kombinationen. Ja, jävlar. Han är tydligen manusförfattare. Jag skriver manus till Rederiet bland annat. Det var som fan. Men hur som helst, här hamnar ju på giganten Gunnar Armblad som spelar en långhårig luffare som han letar för en toalett. Det är så här spooky shit. Ja men fan, vart är toaletten? Och så bara, ja men då får jag pissa på sätet istället. Eller vad fan han säger. Vill du vara snäll och ta ner foten från sätet? Ta ner foten. Fan. Ja, vi åker strax igen. Kan du öppna dörrarna här? Det går inte att öppna. Vi befinner oss mellan två stationer. Nej, ja, skit i det. Du har pissat på sätet istället. Han träffar på en till tjej i nästa vagn och så ska han gå tillbaka till sin förhytt och då upptäcker han att Gunnar Ernvall har ju blivit halshuggen han också. Nej. Fan. Han hade inte jättestor roll i den här filmen får man säga. Ja, tyvärr. Men han gjorde det mesta av det. Ja, det mesta gjorde han i byxan liksom. Ja, men det måste vara ett av de blodigaste mord, vad ska man säga, i Beck-historien tror jag. Det är ganska rått alltså, man får säga, de skurit upp halsen och ligger blod överallt. Det är inte varje film man får säga det, tycker jag. Nej, de flesta är väl typ, de klipper iväg ganska ofta. Man får som kanske se någon lite blod på något fönster eller något. Jag känner med problemet med det mordet är egentligen bara att det blir lite av en spoiler om man inte visar hela, men samtidigt som vill man ju se mordet hända också. Man får ju bara se the aftermath egentligen. Men återigen, det blir liksom så här spoiler på twisten som kommer. Ja, jag tycker det är bra att man inte visar dem. Alltså det behövs ju. Alltså hade vi nej, för sig, då hade vi velat se en scen när någon halshugger någon snubbe, men jag tycker ändå att jag tror det är filmens fördel. Jag vet inte hur snyggt svenska Beck-crew hade löst den scenen liksom. Och jag gillar ändå det mysteriet att man inte vet vem det är bakom de här mörka glasögonen då. Mm. Det är lite less is more. Det är som när vi pratar Halloween. Kent under på. Den här filmen, om vi ska dra in ännu en stor jämförelse, så inga jämförelser i övrigt, men just det här att den har uppbyggnaden och sådär är lite samma, och framförallt att man förklarar inte, allting behöver inte förklaras, lite som i Halloween med Michael Myers, och det i slutet av den här filmen är det också så att fan, du behöver inte förklara exakt vad fan det här är. Det spelar ingen roll. Vi köper den då liksom. Alltså, de delarna gillar jag också. Första personscenen är ju definitivt inspirerad av första personscenen i Halloween. Det kan väl alla säga. Det tror jag. Jag skulle nog snarare säga att den är inspirerad av första personscenerna i Doom med Carl Urban och Dwayne The Rock Johnson. Men kan jag fel. Det var före sin tid, även där alltså. Inspirerad av en film som kom senare. Ja, det är jävla vad. Nu blev det tidshoppande här i podden helt plötsligt. Det är den här science fiction-biten som kommer in i spel här. Ja, för fan. Vår podd är lika komplicerad som filmerna vi pratar om. Vi får även bevis på vad som gör Martin Beck till Sveriges bästa mordutredare.
För att ja, det visar sig då när de, man stänger ner tunneln och försöker hitta de här som har gjort det, men hittar ingenting. Och så visar sig att det bara lokföraren, eller vad fan ska kalla honom, vad sa ni, piloten. Tågpiloten som har en viss nyckel. Ja. En viss nyckel som kan göra de här grejerna, och därför är han intressant i utredningen. Men jag gillar ju när Martin Beck sitter och spånar på kontoret. Det tar honom 30 sekunder att lista ut att det måste ju vara att de släcker ner perrongen och de måste använda nattkikare för att kunna smyga sig på någon. Att halshugga en person på ett sånt sätt så att personen inte reagerar eller försöker värja sig. Det är osannolikt. Ja. Om det inte sker i mörker. Det mår det också. Ja. Perrongen kan ju ha släckts precis när det första tåget lämnade stationen. Och tänds igen strax innan nästa kom in. Skulle han medvetet operera i mörker? Hur ska han kunna göra det? Nattkikare. Det är fan inte många som hade gjort den korten. Ja, fan. Nej, han är fan smart alltså. För den delen, liksom. Ja, men det är det som är grejen. Det är som är så jävla det är därför, kul. Det är därför, därför filmen är döpt efter han, för fan. Det är ju, de heter ju inte Gunnvald Larsson, även fast de borde heta det. Men... Jävla mastermind. Det är lite som så här Sherlock Holmes när han räknar ja, ut exakt. Saker i slow motion. Fan. Peter Albert var en kunglig svensk Sherlock Holmes. Svensk adaptionen. Micke Persbrandt käkar räkmacka. Det måste betyda att han har... Det här är typ av så som bara kan hittas på vad heter det, där torget i Stockholm. Hmm. Så därför måste han vara där. Och de har bara öppet mellan dem, den och den tiden. Okej. Okay. Ja, och sen får vi typ den där gubben som har visar tunnelritningen över hela Stockholm. Och så går ju kors och tvärs över hela jävla kartan. Det är bara svart. Och så säger ju Micke Persbrandt säger lite senare att Stockholm är byggt på ett jävla bävernäste. Det är också jävligt kul. Fan. Det är så jävla mycket one-liners från Micke P i den här filmen alltså. Men det är ganska läskigt egentligen man tänker på att hela staden, det finns tunnlar överallt där någon jävel skulle kunna ta sig upp och ner. Mm. Förmodligen inte lika lätt som i den här filmen, men ändå. Ja, de säger ju det att om någon vet, kan de där, så är det omöjligt att hitta någon där nere. Om det är någon som kan tunnlarna så att säga. Som att hitta en pingpongboll i universum. Ja, exakt. Pingisboll i universum. Fan. Det är ett bra uttryck. Sen får vi en scen som påminner om så här typ Stargate-filmen eller så här någon Tomb Raider-historia. Typ det som hittar hieroglyfer i en grotta när Martin Beck går in i gångtunneln och ser en tag som är sprayad X-C. Eller en bakåtvänd parentes eller vad de kallar det. Fan vad kul. När hans love interest, när de inser att det här är sprayat på alla platser och hans flickvän berättar att det betyder död på internetspråk. Ja, det måste ju vara någonting som de har kommit på från den här filmen. Jag har aldrig någonsin sett det där tecknet användas. Men jag tänker, det måste vara en smiley, eller? Nej, alltså du som... Jukka Voja är ju en avid user på dark web också, så han borde ju veta det här, liksom. Ja, jo, jo. Det är där så bara jag där jag hänger. På att det här betyder inte ett skit, faktiskt. Fan, men ni är mer down with the shit i internetspråket än vad jag är. Ja, jag köper ju liksom, jag minar ju bitcoins medan vi pratar här nu liksom. Så det... ja. Kalle får betala till bitcoin på sitt jobb. Ja, precis. Det var ett av hans krav att han skulle jobba där. Ja, men man har stängt av trafiken en dag, men man släpper på den igen och då sker givetvis nytt mord. Tre nya personer på två olika ställen. Och då är en snubbes största problem att det kommer bli trafikkaos. Inte att det har skett liksom, vad fan blir det? 50 ja, nej. Det blir lite sägande för hur SL har reagerat för filmningen kring den här filmen. Så det blir lite att man försöker smyga in det i den här filmen också i så fall, tänker jag. Det var ett krav från dem liksom, att lyfta den. Ja, grejen. Precis. Ja, precis. Få se så jävla dåliga ut som möjligt här nu i den här filmen. Ja, för fan. Och så säger man det här att det som har hänt saknar motstycke i vårt land. Och ja, det är någon form av terrorattack ändå, får man ju lov att säga. Ja, ja, ja. Det är jävligt brutalt. Det är ju jävligt mycket mord. Mm, mm. Fan, det måste ju vara ett av de Beck-filmer som har störst antal av bodycounten. Eller? Ja, vet du, fan, det måste ju vara, det måste vara i toppen i alla fall.
Oftast ja, handlar det typ om ett eller två mord i typ varje Beck-film. Ja, oh, precis. Det är sällan det som säger det mord eller så. Sorry. Nej, exakt. Det är ofta någon sån här typ förbannad kollega eller älskare eller någonting som bara råkar slå till dem med någon sån stor klocka i köket typ. Han skulle, vad heter det, casha ut försäkringspengarna liksom. Nej. Ja, typ. Exakt. Där har du 20 Beck-filmer i ett nötskal. Vi kan hoppa till grannen. Som får den absolut bästa introduktionen någonsin i den här filmen. Alltså det har ju varit lite, vad ska man säga, ett litet spett mellan Lena, eller vad hon nu heter, och Martin Beck när de diskuterar huruvida hans, vad ska man säga, intresse för det här jobbet eller jobbets vara eller icke vara, och det slutar med att han mer eller mindre skriker på henne, hon springer ut i lägenheten och han jagar efter henne. Samtidigt som hon sticker ut så kommer grannen in från hissen och säger med en gång: "Där stack nästa fru." Alltså, bästa jävla introduktionen någonsin. Jag skrattade som fan. Jag var tvungen att pausa filmen och gå tillbaka för att se det igen. Han är så jävla kung, alltså fan. Alltså när han säger... Har du gjort i huvudet? Ja, vad fan tror du? Det är ju ditt fel. Hela stan är kaos. Ingenting fungerar. Blir du nedtrampad i någon jävla buskö när... Alltså folk är ju rabiata. Varför gör ni ingenting? Vi gör så gott vi kan. Ja, just det. Ni jagar snattar och skattefifflare. Du, vi befinner oss just nu mitt uppe i en av de mest komplicerade mordutredningarna. Ja, vad fan står du här för då? Åh, helvete. Jävlar! Tänk att man ska behöva bryta in för att det ska bli någonting gjort. Men han håller ju någon jävla tavla så också, så ger han. Men kan du hålla i den här? Ja. Och så sen... alltså, han är inte med mycket grannen, men fan vad bra han är. Alltså. Ja, det är ju ingen, vad heter det, sugrör genom postinkast-scen. Nej, nej. Ja, den är ju står ju i Louvren, så att säga. När det gäller Beck-scenen. Ja. En av de bästa svenska scenerna någonsin, jag eller kanske överhuvudtaget. Ja, fy fan. Men vi hoppar fram lite till då. Vi har ju lämnat grannen och så vi får ju även en cameo från Lasse Lindroth, den här komikern som jag tyckte var kung på 90-talet, men som omkom i någon trafikolycka i Norge, tror jag att det var, för sjukt många år sedan. Ja, just det. Just det, ja. En dokumentär på TV om han funnits så länge sedan faktiskt. Ja, precis. Jag såg faktiskt den. Ja. Jag såg lite, grann om. Ja, jävligt tragiskt. Jag tyckte om honom som fan. Tyckte han var jävligt rolig alltså. Han spelar ju Becks dotters man, så att säga. Och Becks dotter ger honom ännu en snilleblixt när hon säger att vad fan, du brukar ju sova över på jobbet och du har alltid prioriterat jobbet för familjen och hela den här biten. Och då kommer han ju på att fan också, den här tågpiloten sover garanterat över i vagnen. Han beger sig dit och då får vi veta då att den här tjejen med ärren är ju inte hans flickvän utan det är hans syrra. Han berättar att det är ett gäng ungar som han kallar det, som bor nere i tunnlarna, och att hon hänger med det gänget som är farligt, och att han har försökt få henne att sluta hänga med det där gänget för att de gör så jävla sjuka grejer. Och han säger bland annat att de har levt i tunnlar sedan de lärt sig krypa. Det, jag skulle säga att det är här någonstans där filmen börjar kännas lite dum i ärlighetens namn. Alltså det. Men det är här framtids- och cyberpunk-elementet kommer in ändå. Ja, men det så är det absolut. Men problemet kan ju jag tycka, alltså mycket av cyberpunk och science fiction generellt, som jag pratade om det tidigare, har ju mycket att göra med den här lite mer filosofiska biten om människan möter teknologin och vad kommer att sluta och allting sånt. Här får vi ju i stort sett bara en framtidsvision där de säger att teknologin kommer att bara skapa kaos för mänskligheten ungefär. Det är ju typ där som den här filmen börjar och slutar. Nej. Men jag gillar hela den här biten att de här ungarna är så indoktrinerade av spel så de kan inte skilja på verklighet och liv liksom. Jag tycker ändå det var, även om det inte utförs perfekt, men jag gillar ändå det. Ja, för att filmens budskap är inte att dataspel föder mördare, utan
Det här är liksom en alternativ verklighet där svenska barn som hamnar i utanförskap hamnar i tunnlar och lever där under, och där pågår en jävla spel världen över, där är som att de har fötts in i det på något sätt, så kan de inte skilja mellan verklighet och spel, och då blir spelet till verklighet. Ja. Jag förstår vad du menar, jag tyckte väl bara inte att det var speciellt välgjort i helhetens namn. Jag tycker det är en cool, Kalle brukar ju snacka om koncept, så jag tycker det är ett coolt koncept ändå, så att säga. Ja, jag tycker det är ett coolt koncept. Konceptet är definitivt bättre än utförandet. Ja, jag, till viss del. Jag står på din sida här, Granström, egentligen. Återigen, det är ett bra koncept, men det hade kunnat hanterats lite besmidigare faktiskt, istället för att bli ihopslängt typ sista kvarten liksom. För det han berättar för att de förlyssarna ska fatta att de bor nere i tunnlar och de har ett headquarter där de spelar, sitter och spelar dödsspel som man kallar det, vilket ser ut som, ja, vi kan ta vilket spel det är, sen på en dator och kopplar upp sig mot nätet mot folk från hela världen och använder dokumentära bilder. Det var någonting jag inte riktigt fattade vad han menar, men typ som att det skulle vara på riktigt. Och då vet jag inte om man menar att de mördar folk, filmar och lägger upp det på nätet, eller om det var någonting med spelet, jag vet inte fan. Det var förstklämda. Det var ju också, ja precis, men det var ju också en sån här grej där de säger att ja, så man gör det för att komma till nästa nivå, men vad betyder det i sammanhanget? I spelet, absolut, jag förstår det, men vad betyder det i verkligheten att komma till nästa nivå? Ja, det säger man ju inte riktigt. Man hade kunnat gå in lite mer på gruppens dynamik där och deras resonemang istället för bara att okay, det här är utstötta människor, de har ingen verklig koppling överhuvudtaget och de tycker om att spela tv-spel. Här är vi tillbaka till att vi behöver inte förklara den här skiten, det spelar ingen roll, men som jag tolkar det så att de är så jävla galna, så de har ingen aning själva vad fan det betyder, utan de har ju börjat med det här nu och mördat folk. Det är inte så att man mördat folk i 20 år när i tunnelbanan, utan nej, alltså, men det enda som jag säger i det här fallet, Kent, är att jag är nyfiken på deras motivering kring det, alltså istället för att bara komma till nästa nivå, bara aha, okej, okay, vad innebär det då? Ja. Jag gillar ju det här för att, jag gillar ju för att det verkar vara som ett globalt fenomen det här spelet, så det är ju någonting som pågår över hela världen, så det finns ju säkert någon typ av regelsystem eller någonting som inte vi är insatta i. Nej, precis. Vi kommer tillbaka till det, för att det får ju en cliffhanger också i slutet, att det finns en större fortsättning på den här grejen. Ja, exakt. Men det är ju samma som, för att om man tänker, när ni sätter er ner och spelar, inte fan vet jag, CS eller något krigsspel, Doom säger vi. Så, vi fattar vad du menar liksom. Ja, men Doom, du mördar ju folk, men varför gör du det? Du gör det bara för att det är kul typ, och det är ett spel, och det är väl typ samma här kan jag tänka mig. Det är väl ingen större förklaring varför man ska, det är bara att en kill ger poäng och experience typ, så att du kommer upp till nästa nivå. Typ problemet för mig här, vi behöver inte gå in i det ännu mer än vi har gjort. Problemet för mig här, det är bara att jag förstår biten i spelet, men jag förstår inte hur den är översatt till verkligheten i deras huvuden, så att säga. Det är bara där felkopplingen för mig ligger. Ja, det är ju lite väl, för det finns ju både ett spel i filmen plus att de gör någon sån typ av verklighet, vad heter det, spel också. För de visar ju bokstavligen talat upp ett tv-spel som heter Final Doom. Det finns ett spel som heter Final Doom också, tror jag, faktiskt, men det ser inte alls ut, tror jag, som det gör i filmen. Det är spelet som vi får ju se när de sitter och spelar det här spelet, och det ser ut som en Doom-kopia, men det är ju faktiskt, det är en mod av spelet Marathon på Mac. Det kan man ju säga också, utan att gå allt för långt fram, men när de hittar, om man säger det här fabrikshögkvarteret, och de hittar den här lilla killen som sitter och spelar där, då får vi ju faktiskt menyskärmen från Marathon 2 Durandal. Så att gjort av Bungie som sedermera skapade Halo och Destiny. Så att, ja, det är gott. Men det säger man ju, för jag googlade på Marathon och så game, vad säger man, screenshots typ, och då ser man faktiskt de här gubbarna som de mördar i spelet, ser exakt likadana, och då förstår jag som att de har bara gjort någon slags mod där. Det är vissa små delar i spelet som är ändrat, men det är bara en tweak på Marathon-spelet då. Sen om det är 2-1 eller det vet jag inte. Men. Jag tyckte fan det är så coolt. Jag tänkte vara en spelare då, när jag såg det. Det är bara det här Marathon då. Finns på diskett att säga det om.
Ja, det är lite coolt. Men ni hade hört talas om spelet. Det var du, Knus, som reagerade där, eller? Ja, Marathon, ja. Ja, jo, det är ju, som, jag har inte spelat själv, men det är ju som Grant sa, Bungie som har gjort Halo, det är deras, några av deras första spel. Så det är klart man har talat om Marathon. Ja, just det. Absolut. Har ju för övrigt ryktats om att det ska få en remake på senare tid. Jag vet inte hur mycket substans det finns i det ryktet, men det verkar väl vara väldigt många som är sugna på det. Och Bungie har väl sagt att de håller på med någonting som är nytt, men kanske inte helt nytt, så vad det ska innebära, så att säga. Fan, då hoppas man på en Hollywood-version av Spårmörker också samtidigt. När de ändå håller på, ska de göra en remake, så kan de göra en remake av en riktigt bra film i alla fall. Exakt. Vi får reda på några grejer här också, att det visar sig att det är hans syrra där som har kopierat. Han har tillgång till ritningar och nyckeln och allt det här, och hon har i princip snott allt av honom för att komma åt dem. Och det visar sig att hon är någon sån här data-hacker åt det här gänget. Hon är inte en av de som mördar folk, men hjälper dem. Och så Beck övertalar honom att visa vart, vilken tunnel de går in i, alltså för att de ska försöka hitta det här gänget då. Men de ringer in insatsstyrka, men Beck har ju givetvis inte väntat, så de kliver in där och då blir den där Erik halshuggen av det gänget som ligger i en jävla ambush. Och så det är så jävla kul då när Beck åker hem. Han ser ut som den här fotbollsspelaren Terry Butcher, Captain Blood som han kallades. Från sån här legendarisk match när han blödde över hela jävla skallen och hade stort fett bandage runt huvudet. När han åkte hem hos farsan till de här två för att få veta mer om hans systern och bron där. Då. Och då är det ju Björn Granat. Direktör Jensson, fyra personer som är farsan. Vad säger du om hans insats? Underbar. Han som har en massa, han som har så jävla mycket klockor på sitt bord. Ja, hans hobby är typ väckarklockor eller vad fan. Ja, fan. Ja, nej, för fan. Här då, jag menar inte så. Lite av en hobby om man säger så. Hör knappt vad de säger, vet du, det jävla tickandet av alla jävla klockor alltså. Jag känner bara att jag vill katta in här så att säga. För vi får ju den bästa avslutningen på en scen någonsin här också. Fick grannen det bästa intro, så har vi det här det bästa outrot. De har pratat liksom att han har inget förhållande med sina barn. Han vet inte var de bor eller någonting sånt. Och sen helt randomly bara... Kan vi byta? Och så slutar scenen. Ja. Så jävla bra. Ja, så helt jävla random. Så jävla kung. Fan, är lite halvalkis eller helalkis grejen också. Ja, det var sjukt kul alltså. Alltså det är ändå, känns som där som han sa så här, improvisera bara, och sen valde de ha med det i filmen typ. Ja, att han fråga Peter Haber, vad ska vi bryta arm bara? Ja, mellan scener och tagningar liksom. Ja, typ. Det känns verkligen så, men det är ju så underbart. Men vi hoppar vidare. Den här, han får tag i syrran, de har en lång förhörsscen där, och så slutar de med att hon snitchar på det här jävla gänget och avslöjar vart de håller till. Och det finns en ganska cool scen där också när de går ner i tunneln och slår till mot det här högkvarteret med insatsstyrkan och grejer. Tjocka dataskärmar, gråa överallt, och så hittar de den här Jens ungen som i sin tur snitchar att det här gänget är på en sista raid just nu. Final raid. Ja, men det är lite spooky stämning sådär. Det är kolmörkt i tunnlar och så ser det här insatsstyrkan, gänget som är någon slags, ja, nästan militäraktigt team som går in där och letar efter dem. Och så hittar de den jävla Jens ungen där. Kung Jens. Han är min idol. Jävla badass. Husgud till och med. Husgud. Till och med det. vad heter skådelsen? Kasper Lindström. Ja. Ja, just det, ja. Han är med i Satsiki-filmerna med också. Fy fan. Åh, fy fan. Det är fan status. Ja. Satsiki, morsan och polisen. Ja, vet, ett annat avsnitt. Ja, exakt. Ja, det är fan stort alltså. Ja, han är jävligt stort. Här kanske de får reda på att det är en speciell station, om det var typ Odenplan eller vad fan de säger. Och eftersom att de är på väg dit just nu, vi klipper, så ser vi de här snubbarna med night goggles, det är typ 6-7 stycken eller någonting, som är på väg dit med machetes i högsta hugg.
Och Beck får, nu vet jag inte hur avstånden är vid perrongerna, men när de väl, när det här gänget med machetes kommer fram till sin, där de ska slå till, då visar det sig att det är Beck och company som har klätts ut sig till civila personer och griper dem. Jag vet inte fan hur de hann dit alltså. Ja du, de har någon typ av, ja det är ju sci-fi som kanske har någon sån här teleporter någonstans. Ja. Ja, det är magiskt. Det slutar inte som man tror. Man tror att Beck ska storma in där i sista sekund. Typ, släpp macheten! Och så blir det någon giss. Jason, för fan! Ja. Kane Hodder står där. Det är Kane Hodder som har varit i stand-coordinator i den här filmen, tror jag. Peter Haber rakar av sig allt hår, det lilla han har, och så spelar han unge Jason. Ja, vad heter det? Familjen Adams. Han hade kunnat spela, vad heter det? Fester, eller vad han heter. Uncle Fester. Ja, fan. Här, det blir lite, den går ju ganska snabbt den här scenen, för att de har ju mörkerglasögon och de smäller på en sån stora strålkastare, och de har ju typ inte sett dagsljus på flera år. De är som mullvader, så de, ja, det blir som att, vad fan ska man säga, paralyserar dem. De faller ihop i princip. Ja, ja, de lyser. Det är inte så skönt att night goggles, såna night vision goggles, så får du starkt ljus direkt i. Det förstärks ju lite, så blir de ju precis blinda. Det vet alla som har provat att spela Splinter Cell och sen tagit av, vad heter det, stoppa på night vision goggles, ett upplyst rum. Fy fan. Jag vet, I know the feeling. det var det här med att separera verklighet från tv-spel. Vadå? Jag fattar inte, Splinter Cell är ju verklighet. Jag förstår inte vad du menar. Knösen att separera. Allt är ett spel. Knösen är ju Sam Fisher liksom. Ja. Ja, men så är det. Fan. Tror jag heter Joakim Avoya. Vem fan skulle jag välja det namnet? Nej, men vi skippar till slutet. Då får vi säga, det är även snubben där från, vad fan är det, Tre Kronor eller Rederiet eller vad det är, som är ledaren för det här gänget. Jag vet inte fan vad han heter, men de griper dem, och så är det några, det är så här pressuppbåd utanför stationen där när allting är över. Och så kommer det fram en snubbe, amerikansk reporter, som frågar på engelska om Beck ser något samband med det som hände i tunnelbanan i New York igår. Och då säger ju, snackar med sin love interest och säger att ja, jag kanske måste åka till New York. Det är så här cliffhanger, det är som att Martin Beck ska till New York och härja och reda ut det till Final Doom-gäng men där. Men vi får väl aldrig, någon, vad som händer där. Nej. I nästa film. Det är fan synd. Det där tror jag också har att göra med att man trodde att det kunde vara sista filmen. Det är en jävla bra cliffhanger ändå. Man ser framför att ja. Beck ska ner i tunnlar i New York och härja. Det är lite större jaktmarker. Ja. Ja, det fan vill jag se den filmen. Beck i New York. Som i Crocodile Dundee i Hollywood, eller fan heter det, Los Angeles. Jag tänkte, där är slutet på Blade, där är det när han var far till Ryssland eller något. Det var Ryssland. Ja, precis. Ja. Fan vad kul. Ja. Finner Blade-referensen där också. Mm. Och när Andrew Cuddy ser en roll, då går ju Mickey P hand i hand med den här ungen Jens. Lite oklart varför. Ja, det kan ju misstolkas. Ja. Nu kommer vi tillbaka till Gremlins-avsnittet här, och följer med. Nu ska du åka in i skogsbil och snacka lite allvar här, du och jag. Då kanske skulle gå och köpa en sån där bathroom buddy. Det kan göra allt. Vad sa du? Vill ha lite till gummi? Jag tror du sa något annat gummi, jag tänkte, fan ja. Ja, det kommer fram sen. Jag menar, de swordfightas ju innan liksom. Jag har gummi. Ja, swordfight. Ja, de ska ha en annan typ av swordfight. Ja, det är lite stökiga grejer man kan läsa in i det där. De ska korsa svärd, så att säga. Det blir en helt annan typ av Star Wars lightsaber duel. Ja, fy fan. Så det här blir ett annat Gremlins. De som är PK ska inte det så bra. Ja, men innan vi knyter Persbrandt i säcken här, avslutade tankar, vi går varvet runt. Kalle, vad säger du? Nej, men som jag sa inledningsvis, väldigt kreativ film för att vara svensk. Ironiskt att det är en dansk jävel som har gjort den. Hej, jag klagar inte direkt. Jag tyckte om filmen. Det finns väldigt mycket bra stunder i den som vi har tagit upp här. Speciellt grannen i alla fall tyckte jag också var jävligt bra.
Sen så finns det ju så här, Persbrandt har ju, eller hans karaktär har ju fått skrivet till sig massa jävla one-liners out the ass. Som alltid. Ja, magiska. Ja, absolut faktiskt. Sen så får jag även då kommentera på att vissa aspekter av den här filmen tycker jag drar ner den lite. Den blir väldigt så här, daterad i bara, wow, it's the 90s, bara med frag och massa sånt datorträcken liksom. Det är nästan som man sitter och bara, man vill krypa in i sitt eget skinn liksom, för det jag vet inte riktigt, det låter inte bra i en svensk film bara att höra någon säga, de är på en sista raid, eller bara, jag är en sista fraggen här nu, eller vad fan är det? Ja. Man bara, oh. Fan, hade den här filmen kommit ut idag, de skulle helvete, de hade, ja fy fan, ja. Det finns ju så jävla mycket sådana online-uttryck. Jävla. SOMG, men som sagt. Men annars OMG, VTF. Överlag så tycker jag, som Granström sa i början där, det är en väldigt underhållande film. Och det är faktiskt en rekommendation för mig. Jag tror inte jag kan sätta betyg på det, med tanke på att det blir så här, jag har sett den en gång, jag skulle nog behöva se den en gång till för att kunna ge en vettig betygssättning. Men definitivt en rekommendation från min sida i alla fall. Ja, det tycker jag är svårt att betygsätta den här. Det filmen är så pass gammal. Men ska man sätta den med så här rättvis betyg med tanke på när den kom ut, så skulle jag i alla fall sätta säkert i alla fall 8 av 10 kanske eller någonting. Ja, om man så här Beck-film mått mätt, så är den betydligt bättre än majoriteten, tycker jag. Och jag gillar hela så tv-spel och sci-fi-biten och det där. Så för mig är det också solklar rekommendation. Jag tycker den är riktigt bra faktiskt. Positivt överraskad. Bättre än vad jag kommer ihåg att den var till och med. Faktiskt. Alltså jag kan ju inte annat än instämma med er två. Jag tyckte att den var riktigt underhållande, förvånansvärt välgjord. Den har definitivt daterats, alltså när det kommer till databitarna och hur det sätter de pratar och allting sånt. Men jag tycker inte att det tar ifrån underhållningsvärdet i filmen, som jag tycker är riktigt, riktigt stort. Jag tycker också att det här är en film som visar varför Micke P har blivit den folkkära skådisen som han faktiskt är, så att säga. Han är fantastiskt underhållande att se på i den här filmen. Och dessutom tycker jag att Peter Haber är oerhört underhållande också. Speciellt i början av filmen när han är sur för att han har missat på sin semester. Det är väl den absolut mest underhållande biten av filmen för mig. Bara att ha två stycken som verkar vara perpetually pissed off, så att säga. Det är förvånansvärt underhållande. Men alltså, för min del så är det definitivt en rekommendation. Och jag måste erkänna att jag blev faktiskt sugen på att se på fler Beck-filmer. För att det var så extremt länge sedan som jag såg dem. Och håller de kanske inte den här kvaliteten, men åtminstone någorlunda så när den här kvaliteten, så kan jag ändå tänka mig att de är värda att se igen, så att säga. Ja, det är de alltid. Vi kommer att referera till Beck Lockpojken i nästa 150 avsnitt. Nice. Både den mörka referensen kommer ju hagla efter det här. Mannen med ikonerna. Och Kent, hur stark 10 vill du ge den här filmen då? Av 10? Ja, jag kan inte ge den annat än en 10. I alla fall när det gäller svensk film, fan. Klockren 10, jag tycker det är fantastisk. Den mest underhållande den mest intressanta Beck-filmen i alla fall. Jag har några S i rockärmen här, men det här är ju, det är klart top, det är kanske tre filmer som jag tycker är, som jag älskar i Beck-serien, och det här är ju en av dem. Kanske att det toppar listan, jag vet inte, men jag gillar ju allting. Det enda jag har att klaga på lite, det är att det är Micke P. Alltså visst, han skiner i de gånger han är med, men han är med väldigt lite jämfört med de andra filmerna. Det är ju liksom Persbrandt man vill se. Man vill inte se Beck och glida runt på någon så här packa semesterväskan och med bandage och förhöra folket. Man vill ju se Gumvald gå lös på folk och bad cop-grejen där med one-liners och grejer. Och lite mer grannen. Jag tycker att det här är en av de starkaste grannen-scenerna i franchiset, men jag vill ha mer av honom. De två får lite för kort, lite tid, time to shine, så det är väl en invändning. Men annars, om jag skulle rekommendera någon att se en Beck-film, då skulle jag fan rekommendera den här. Alltså. Det var det jag tänkte fråga. Du har ju typ sett alla Beck, om du skulle säga att det är den bästa eller inte. Men det kanske är svårt att säga. Den här är så speciell, så det är svårt att rata dem. Men det är därför jag gillar den, för att den sticker ut.
Sen om jag ska vara ärlig, jag kan inte särskilja alla gamla. Men om man säger av Peter Haber filmer, då är det nog min favorit. Men ska vi börja räkna de lite äldre, just Ekman och sådär, då är det någon där som tar priset kanske. Nice. Finns några riktigt tre riktigt bra där i den innan vi går in i Peter Haber franchiset. Så men topp tre totalt är den absolut. Det ska jag säga. Nice. Satte ni någon siffra för det så eller? Ja, Kalle satte sig bara räknar, jag sa det är 8 av 10. Jag vet inte, det är Gran som gjorde inte det. Nej, jag satte ingen siffra, men jag skulle väl ligga lite grann där omkring. Jag skulle säga att när den släpptes var det kanske en 8. Jag skulle säga att den kanske har sjunkit till en 7,5 nu, bara för att den känns lite väl daterad i vissa bitar, så att säga. Men som sagt, än en gång, en definitiv rekommendation från min sida i alla fall. Tre rekommendationer alltså. Det är ovanligt att vi håller med varandra. Ja, för en svensk film, det trodde jag aldrig skulle komma i den här podden, med tanke på hur anti... Nej. Många här. Men. Ja, fy fan. Ja, det bevisar bara storheten i spår i mörker. Det blir ju... Ja, the power of spår i mörker. Fan. Fantastisk film. Ja, vad säger du, Kalle? Ska vi dra Persbrandt i säcken eller? Jag tycker vi drar den här delen av podcasten i säcken i alla fall. Men jag vill ju då gärna slå ett slag för del två här, där vi återigen då går in mer på djupet i Mr. Avoyas, a.k.a. Knösen Deluxe, a.k.a. Knöserino, a.k.a. Steven Merchant av Luleå och hans sjuka sinne. Jag tror att det kommer bli väldigt underhållande del, med tanke på att de tidigare segmenten där vi har gjort liknande saker har varit väldigt underhållande och fyllda av skratt. Så ja. Lyssna på den delen också, är ni snälla. Men annars så syns vi nästa vecka. Vi finns ju på sociala medier som ni vet säkert. Vi bara söker på Creative Melton Podcast på i stort sett alla plattformar som finns där ute. Grindr har vi ingen profilbild på än så länge, men vi jobbar på det. Vi har ingen profilbild, men vi finns där. Exakt. Vi finns alltid där. Men som sagt, Vi håller koll. Vi har även vår egen hemsida, det är creativemeltonpod.wordpress.com också. Och där kommer det upp projektmaterial och annat fränt, stoff bara, grejer som händer, recensioner, ja. Allt möjligt. Och vi har ju då avslutande ord här som vanligt, boys, inför del två här, så vi drar dem. Jag skulle ju återigen vilja påpeka att jag är hård och besynnerlig. Och så peace out. Hail Satan. För 150:e gången. Up the irons. Och vi drar en... fantastiskt. That's it, man. Game over, man. It's game over.